Ja, det är dags igen för Friday Live från Hulta Bollebygd Golfklubb. Och nu veckorna framöver ska vi alltså ha en liten tema. Vi ska alltså träffa lite olika medlemmar som är medlem här på Hulta Bollebygd Golfklubb. Prata med dem lite grann, vad de gör för någonting, hur de spelar golf, vad de har för bakgrund. Så ni ska få lära känna lite utav klubbens profiler här. Ni ska också få som vanligt lite klubbinformation, lite allmänt som pågår här på klubben. Och självklart ska ni också få lite värdefullt golftips. Så häng med i veckans Friday Live och se vad jag har erbjudit er denna veckan. Ja, lite klubbinfo. Kanske lite ovanligt sent att se en kratta uppe på tee. Men det här är bara en liten påminnelse på ettans tee här på Hulta. Ner ute och spela här på banan. Ni som kanske har glömt av det. Coronaregler är borta. Ni är alltså i bunkerna. Och nu är det krattar som gäller, så se till nu när du går ner i en bunker att kratta bunker ordentligt. Sen lägger du krattarna alltså i hela krattan i bunker i spelriktning. Så ni får en liten påminnelse när ni kommer upp på första tee. Det är inte jag som har hittat på idén. Det är en grannklubb som inte ligger så långt bort som kommer på det här. Jag tycker det är en superidé. Läs detta och ta hänsyn till det ute på banan så blir det bra för alla där ute. Ja, bakom ni här har vi Jakob som står och handvattnar. Hur går det? Det går bra. Det går bra? Ja, det förstår jag, men det är värdefullt. Det är bra. Och Jakob är anställd, men vi ska också nämna att vi har alltså 10 stycken medlemmar som är ute och handvattnar också dagarna som kommer framöver här. Fantastisk insats som våra medlemmar och så värdefullt att ni ställer upp och hjälper till på korta vars här. Så de här fläckarna blir snart alltså lite grönt i också. Grymt bra jobbat. Ja, lite mer klubbinfo. Absolut ingenting nytt. Den här är det viktigaste verktyg vi har med oss när vi är ute och spelar golf på banan. Se till att investera i en riktigt, riktigt bra greenlagare. Och sen efter du har köpt den, använd den. Uppe på tians green här tidigt på morgonen. Så det är en stor nedslagsmärk här som inte blivit reparerad. Inte jag som har fuskat och lagt den här. Och som sagt, hur vi gör det. Inga konstigheter från sidorna. Viker vi in och sen därefter lite stickluftning. Så den får lite luft och näring och sen därefter så trampar vi till. Ni ser hur snabbt det går att göra det, enkelt. Gör vi det allihopa så behåller greenen sin fin yta alltså. Fixar ni detta? Det tror jag. Ja, veckans tips, det ska handla om the mind game. Alltså det viktigaste golfklubb vi har med oss ute på banan, det är den här. Alltså hur vi tänker. Och det ser man inte så mycket ute på YouTube, det är inte så många som pratar om det. Jag tänkte ge er bara några korta inblick på hur den här Kirkham's brain alltså fungerar ute på en golfbana. Och det handlar väldigt mycket för mig om att hamna i rätt tillstånd när jag ska alltså slå ett slag. Och för mig, jag gillar alltså att gå och småprata med mina medspelare, kanske efter man har slått ett utslag. Sen på väg fram på fairway, alltså på väg mot min boll, kanske en 50 meter typ in för bollen om man säger så, så börjar hjärnan programmera. Jag funderar aldrig på vart det kan gå åt skogen alltså. Jag fokuserar alltid på vad jag vill göra med bollen. Jag funderar på vilken klubb jag kanske ska använda, hur jag vill skruva bollen. Kolla längre fram till greenen, om det är där jag ska slå, om vart jag vill lägga bollen. Så jag pumpar liksom huvudet full av positiva saker, alltså hur jag vill det ska vara. Och så finns det ett väldigt enkelt sak som jag säger till mig själv och det är yes. Enkelt engelsk ord, yes. Och det betyder alltså om vi bryter upp yes, you expect success. So I expect to succeed när jag ska slå mitt slag. Jag sätter inga negativa tankar alltså in i huvudet. Jag pumpar mitt huvud med. Jag kommer alltså göra succé med det här slaget. You expect success. Yes. Och det säger till mig. Det räcker bara att säga yes. Det är nästan som att trycka på en knapp. För då hamnar jag i en tillstånd på att jag kan inte se att jag ska misslyckas. Självklart så misslyckas jag ibland med slagen. Men jag fokuserar på att pumpa huvudet med någonting positivt. Alltså ordet yes. You expect success. Så tankesättet på väg fram till bollen, det är superviktigt.
Nu ska vi ta också en liten blick på när vi är över slagen. Hur hanterar man detta? Häng med! Så på väg fram från fairway här nu, jag missar greenen här på vänster sid. Nu handlar det om liksom att koppla in det här positivt igen för att jag ska få bollen nära pinnen. Och det här är vad jag kallar för shot intensity. Och det är någonting som jag också har som en liten knapp som jag försöker trycka in när jag alltså är ute och spelar, framförallt tävlingsspel. Och det är kanske inte svårt att förklara, men kanske svårt för er att förstå. Men det är ett tillstånd också i hjärnan som jag skapar. Och jag vet hur jag gör för mig själv. Och det är såna här löjliga grejer som ni kan inte tro det är sant. Och det är alltså bara en spänning på läpparna som jag jobbar med. Ni kan tycka att det är inte klokt, men titta på TV när spelare slår in sina slag mot green. Titta på ansikten på dem. Ni är ofta fullt upp att kolla på svingarna. Men när jag är ute och spelar golf, det finns inte en swingtanke i huvudet överhuvudtaget. Då är det alltså bara att göra. Det jag tränar på, det gör jag på rangen och runt kring rangen, övningsgrin och så vidare. Här ute, det är bara utför det, gör det. Och då måste jag hamna i alltså en shot intensity. Och för mig, då är det att jag spänner läpparna lite grann när jag ställer upp vid bollen. Jag verkligen är in i min bubble att kunna lyckas att slå alltså ett bra slag. Och det är vad jag kallar för shot intensity. Så det är två små knep ni har fått lyssna till här nu. Det ena, det första, det är yes. Alltså, you expect success. Och två, när du ska alltså utföra slaget, du måste hamna i din bubble. Bort med alla svingtankar och bara shot intensity. Nu fundera på det, hitta din lilla knep. Jag tror faktiskt du kan lyckas med detta också. Du kan faktiskt få bollen nära pinnen om den här verktyg, klubban, fungerar. Lycka till med detta. Ja, vi kanske inte riktigt slut på tips. Det finns ett annat sätt till hitta ditt tillstånd. Hjälpt inte. Hallå! Hallå, sir! Det funkar ju inget bra, eller? Eller? Lite ovanligt till att ha en gitarrspelande medlem som kommer in på green. Och den här man heter Per Anders Edvinsson som är medlem i klubben. Välkommen till Friday Live! Tack så mycket! Det är ingen hickory-gitarr, va? Nej, det är det inte. Det är det inte. Nej. Men vet ni vad? Det är en spännande man här. Vi ska gå och sätta oss och prata lite grann, tycker jag. Härligt! Känns det bra? Ja, gör vi det! Perfekt! Det är bra. Ja, gott! Grym. Tack! Gör vi det. Ja, det var en spännande inledning på greenen där med en gitarr. Ja, det var häftigt. Jag har ju aldrig spelat gitarr på en golf. På en golfbana? Green förut. På golfbana? Jo, jag tror på någon restaurang tror jag kanske någon gång. Så medlem i klubben. Ja. Varit medlem sedan? 2003, jag satt och funderade på det. Jag tror det är det faktiskt. Vi flyttade ju från Göteborg, jag och min fru, 2001. Mm. Sen träffade jag ju min kompis. Det var jag och Kate som blev medlemmar här samtidigt. Ja. Jag tror att det är 2003. Okay. Varför valde ni Hulta? Framförallt var det ju närheten, är klart. Jag bor ju mellan Rävland och Hällingsjö. Mm. Så det blev ju... Det fanns ju några banor att välja på ju i närheten. Mm. Jag tror nog att det jag fortfarande tycker med Hulta är ju det här lugnet. Alltså. Ja. När man kommer hit, den där parkeringen. Det kan vara fullt med bilar. Det kan vara helt belamrat. Mm. Du känner ändå att det inte är någon stress eller man kommer liksom ner i det är något speciellt atmosfär. Ja, men det är det och så det fina huset och det blir liksom och sen är det ju en fantastisk golfbana, det är ju bara så är det ju. Så är det. Så är det verkligen så. Och den här lilla verktygen var alltså lite kort om din musikbakgrund. Ja, ja. Jag började spela gitarr jättetidigt. Fick en gitarr av min farfar när jag var 7 år. Blev väl ingenting på allvar förrän jag kanske var 13-14 tror jag. Mm. Då fick jag min första elgitarr av mina föräldrar. Och sen så blev jag helt fast i det. Jag spelade dygnet runt. Oh. Jag gjorde mina 10 000 timmar tror jag på några år där. Som man ska göra för att bli riktigt bra på någonting ju. Mm. Och sen blev jag väl professionell musiker på heltid slutet på 80-talet. Mm. Med ett band som heter Julia. Som vi... Gav ut en skiva med och turnerade med sen i 5-6 år någonting. Mm. Mm. Och sen har det varit i lite olika
lite olika faser, i lite olika band. Och spelat i bott i New York en tid och i London och Tyskland. Och, ja. Vilket så intressant liv alltså. Ja, jo, jag flyttade från Skottland till Sverige, jag kommer inte längre. Nej, jo, men det är inte så illa. Det är ju väldigt bra så, men det, nu är det ju mer på hobbynivå kan man säga. Jag har en studio hemma och så som jag sitter och skriver musik och nu gör jag ut musik själv så att säga, i dagsläget. Som vad är det största audience eller publik som du spelar för? Vi spelade på en festival i Estland en gång, en utomhus på en jätteutomhusarena där. Det var det svårt att säga. 10-15 tusen kanske, jag vet inte riktigt. Häftigt. Ja, det var häftigt. Ja. Ja. Det var roligt. Mycket folk i alla fall. Och connection här med Per Andersson, så jag förstår att ni inte vet, men i slutet på varje film som jag släpper på fredagar, de här Friday Live-filmer, då är det musiken som ni hör i slutet på filmen och det är din band, Machine. Ja, yes, det är det senaste bandet som jag och en kille från, som är det bandet så att säga. Vi släppte en skiva i England 2013 tror jag det var och det är en av låtarna från den introt är det, som är på. Och den är jättebra. Absolut, den är bra. Och sen har du också ett andra verktyg med dig. Ja, det var väl du som fick in mig på de här tankarna tror jag. Det var väl nog 2 år sedan tror jag som jag skaffade mitt Hickory Golf Set. Ju. Ja. Och det är häftigt. Det är ju... Sen hänger det väl ihop med också att jag och min fru köpte ju ett hus i norra England för snart 3 år sedan. Exakt. Ja. Och då blir det liksom mycket Skottland, det blir mycket... Mm. Det hänger ju ihop på något vis, det här med Hickory Golf och... Det är riktigt och det här häftigt. Liksom sättet att leva på något vis. Mm. Det är det som är otroligt spännande när man har medlemmar i klubben. Det är en sån mängd av människor och det är så många som har lite alltså, roliga historier bakom sig. I det här fallet musiken och hundar och hus i England och allting. Och, det är fantastiskt intressant. När man känner medlemmar på klubben som jag gör, som är här hela tiden mer eller mindre, så är det jättekul att ha en sån profil med på Friday Live. Mm, tack så mycket. Men ska vi göra så, vi ska nog avsluta med lite tävling tycker jag. Det är klart att vi gör det. Ett skott var. Okej. Så kör vi det. Vi går ner fram på böjen här på 2:an så kör vi en närmsta tävling. Grymt. Gott. Kör vi. Ja. Då är det Hickory Mästerskap som börjas nu. Vi ska köra närmsta hålltävling. Ett skott var. Ja. Så... Då testar vi lite grann och ser hur det här går va? Ja, herregud. Det blir säkert hur bra som helst det här. Vi tar ett skott där. Vi kan ta ett skott först och så tar vi det som en uppvärmningsskott. Blir den bra så får du räkna den. Ah, höger. Det var inte så bra. Den blåser rätt mycket från vänster. Ja, det var väldigt vad den tog den. Vad sa du? Ja, det var vinden tog den. Ja. Ska jag köra? Ja, tycker jag. Ja, den kommer in faktiskt. Och den rullar, den rullar, den rullar. Den är kanonbra. Den är riktigt bra. Då har vi en som är... riktigt bra där. Vad är det? 3 meter ifrån? Ja, något sånt. Kan men det blåste ganska mycket där va? Jäklar vad den tog den. Det blåser mycket säger han. Jag tar putta. Ja, du tar putta. Jag tar putta. Ja, det är bra. Får jag mulligan? Ja, du får absolut. Du får mulligan. Jag får försöka klara det här. No problems. Kör vi en liten putt här. Som det funkar. Jag vet inte riktigt vad som händer med den putter i marken här. Den blir kort va? Kom igen, nej. Här kommer den. Här kommer den, sväng då. Ja, den svänger inte. Det var rätt bra i alla fall. Det var riktigt bra. Jag tror jag är lite längre till vänster om pinnen än dig. Du är lite längre till vänster, ja. Men jag tar den, den var jag väldigt nöjd med. Ja. Kom in i bilden här nu. Vi gör så. Fantastiskt roligt. Oh. Kul som sagt att träffa en sån profil som dig själv. Tack så mycket. Jättekul att du spelar Hickory också, det är klart det blir ännu roligare. Det är klart att det blir. Och, det är och ju... superkul att ha dig med på Friday Live. Ja, faktiskt. Det var väldigt kul att vara med. Det är bra. Så är det. Tack så hemskt mycket. Tack själv dig. Tack. I was
was a fisherman tumbling on the seas, far away from dry land and its beating memories.